Hej på er! Det här blir en ganska kort påannonseringsvideo och det blir också ett meddelande riktat till Fritjof Persson. Fritjof Persson, han har ju börjat att sprida ett falskt evangelium på BitChute och han har gjort en ganska ful utmaning tycker jag. Det är inte ett speciellt kristet sätt att bete sig på, man gör inte så. Enligt Bibeln, att man utmanar andra bröder och systrar på någon slags duell över vad Guds ord säger. Nu har han gjort det. Och vi har sagt så här att vi utmanar herr Persson tillbaka. Och bjuder in honom att vara med i livesändning på fredag klockan 20.00 i Fråga pastorn. Och då kommer vi att bemöta det falska evangelium som herr Persson sprider på BitChute. Med sanningen ifrån Guds ord. Så herr Persson, vi får väl se om du vågar och vill anta utmaningen tillbaka då. Den här utmaningen hade vi aldrig gjort om inte du hade börjat med att utmana oss. Men vi vill inte att ett falskt evangelium ska spridas. Därför så ska vi ta reda ut den här saken på fredag. Så välkommen dit så ska du få höra på hur det egentligen står i evangeliet. En annan annonsering jag har är att min broder Jan Velitz och hans fru Larissa håller på att sälja sitt hus här i Riga. Så är det någon som har ett intresse, några planer på att emigrera till Lettland så är det ett alldeles utmärkt fint hus att lägga vantarna på nu när han ska sälja det. Jag lägger in länken till annonsen i beskrivningsfältet så kan ni gå in och titta där. Det är ett hus som ligger väldigt bra till utanför Riga. Lugnt och skönt, naturskönt vid en sjö och väldigt fint. Så titta gärna på det och om ni är intresserade så kan ni ju då höra av er till mig eller Jan Velitz. Så ska vi hjälpa er vidare. Det står väl också i annonsen ni ska göra. En annan sak jag skulle vilja ta upp är att min älskade son just nu har tagit fullständigt kort för tung lastbil med släp. Det sista han gjorde var att han tog släpkortet som blev klart i förra veckan. Och nu söker han ett arbete som långtradarchaufför. Så är det någon som känner en åkare som har behov av att nyanställa någon så hör gärna av er till mig så ska jag föra det vidare till min son. Min son han är 27 år, han bor i Uppsala och han är ganska passionerad i det här med att köra lastbil så att, och han är plikttrogen, han är uppfostrad av mig. Så hör gärna av er. Om ni har några tips som skulle kunna passa honom. Ja, och min broder Henning är tillbaka i Lettland igen. Några veckor framöver ska han stanna. Och han går i valet och kvalet om han ska sälja sin stuga också. Och göra slag i saken och flytta hit. Vi får väl se hur det går med det, men så är det så att det blir att han säljer stugan så gör han det till våren, sa han till mig idag när jag pratade med han. Så är det någon som går och funderar på att köpa en sommarstuga i trakten av Rejmyre så kan ni också gå in och titta på Hennings White TV-sida och titta på någon video som finns där. Där bland annat nämnde Fritjof Persson som visar liten bilder från hans veranda i stugan. Det ligger väldigt naturskönt och väldigt vackert. Vi får väl se om jag och Henning får till det och träffas här under den tiden han är här innan han flyger tillbaka till Sverige. Men så är läget i alla fall. Jag lägger som sagt in annonsen för Jan Velitz hus i beskrivningsfältet. Vi svarar dig, Fritjof Persson, att vi bemöter dig i livesändning i Fråga pastorn som finns på Pastor Petrus YouTube-kanal. Där går vi live på fredag klockan 20.00 och då ska vi redovisa det korrekta evangeliet för dig.
Nåd och frid alla lyssnare. Hej då!